Hej, välkomna till Södergård, Follow Farmer, säsong 2. Det är massor som händer under juli månad. Här kommer ett litet bonusavsnitt av vad som pågår på gården. Vi tittar lite på raps, vi ensilerar tavre och jag meckar med bevattningsmaskin. Håll till godo, gå in och prenumerera så du inte missar kommande avsnitt. Ute och kikar i rapsen. Vi är i månadsskiftet här, juni-juli. Och den är gräsgrön. Frisk, ser fin ut. Det är några fåtal baljor som... skidor som har fått stryk av insekter. Men jag tror ändå vi lyckades rå på de flesta. Prickade och tajmade vår behandling där rätt mot rapsvivel. Så vi har väl fortfarande väldigt lite skador där. Vi tänker tröska den här rapsen på rot som det ser ut. Vi har skärbordsförlängare. Men vi är ju några veckor bort med det. Det är svårt att säga om nu. Har vi fått in lite fuktigare väder här, men annars ska man alltid bedöma. Ja, när tror du det blir dags? Men det är ju åtminstone 3 veckor bort. 4 oss kanske. Vi får se. Spenderar lite tid i verkstaden. Håller på att byta en packning i en turbinhus på en av våra bevattningsmaskiner. Vi har... turbinhuset av själva drivningen, det som driver bevattningsmaskinen eller trumman. Och här har vi turbinhjulen urplockade. Vi har nya packningar på gång. Har den gamla här som är hård i gummit. Och passa även på att sätta nya lager i turbinhuset. Så förhoppningsvis så ska grejerna gå. Återstår lite montering och sen är det på det igen. Ja, då är vi igång och påbörjar skörden kan man väl säga. Vi är ute i gröfältet och börjat att hugga ängsgröe. Normalt så hugger jag faktiskt gröden själv med en 7-fots slotterbalk med dubbelkniv. Men jag har gett min granne uppdraget att hugga med en 10-fots självgående. På så sätt får jag in lite grann mer material i strängen och kan plocka upp det med tröskan med dubbla axellyftare. Annars är risken att man får ett större spill. Och det är anledningen, det är torkan i år, för gröden är något kortare så man får mindre material i strängen. Men på detta sättet så hoppas jag att vi får ut så mycket som möjligt. Och vi får väl återkomma längre fram med vad resultatet blir. Ja, och nu är vi nere på betet, eller utanför betet där vi kör dit balorna och det är här vi plastar.
Jag är ute och tittar lite i rapsen. Om man nu kan se några skillnader utifrån den här karyxbehandlingen som vi har gjort. Just nu så står jag i det som är behandlat. Och man kan väl säga att de längsta plantorna här, de når mig till axlarna ungefär. Fältet börjar mogna av jämnt. Man ser ingen skillnad. På det sättet ser man ingen skillnad på behandlat och obehandlat. Men vi får gå in och kika även i det obehandlade för att se om det är någon annorlunda längd där. Ja, har jag trixat mig in i det obehandlade. Det är inte helt enkelt att springa runt i ett rapsfält som har vävt ihop på detta viset. Men jag kan väl konstatera att av de här som skjuter upp och är något längre, de är betydligt fler i det obehandlade. Man hade kanske önskat att man hade sett fler eller större skillnader. Där är ingen, som sagt, ingen skillnad i mognad. Men vi får se om det blir någon skillnad i hur lätt det är att tröska helt enkelt och hur stabilt det står när eventuellt vindar kommer och drösningsrisk och sådant ökar. Så vi håller kik. Idag är det gräsfrötröske på agendan. Vi körde även lite grann igår. Det går långsamt, men det brukar vi göra med gröde. 1 km i timmen eller strax därunder. Vi har lyft strängarna, började direkt på morgonen så att luft kommer åt under och torkar ut så att det blir bra. Så att fröet släpper och inte följer med halmen ut bak. Vi rullar på. Det var allt gott folk. Till nästa gång, då är raps och gräsfrö avtröskat och vi är förmodligen igång med höstvete. Passa på att interagera med oss och kommentera i kommentarsfältet. På återseende.